Hej och välkommen på andakt den här söndagskvällen. Jonas Bergsten heter jag och gott att du vill vara med oss här i Holmedal Blomskog på en söndagskvällsandakt. Jag hoppas du har haft en fin dag idag. Idag så började tidigt med att sätta upp lite kameror och grejer. Vi har webbsänt 2 stycken gudstjänster på förmiddagen här inifrån Årgäng. Vi har haft konfirmander och det var så många konfirmander så vi var tvungna att ha 2 gudstjänster och ändå bara 2 föräldrar till varje som kunde komma på varje gudstjänst. Så nu sitter jag här med precis ett mat och har en kopp kaffe och vi pratar lite så om det att det är flera här som har fått barn ganska nyligen och vi tänkte på vad fint faktiskt Bibeln har de här sakerna att kvinnan, är det en pojke som föds så är det faktiskt 40 dagar som kvinnan liksom får vila upp sig och få vara tillsammans med barnet. Är det en tjej så är det faktiskt dubbla 80 dagar att få liksom bonda och få liksom vara tillsammans. Och jag tycker det är så fint att Bibeln ligger långt före, liksom, Sverige ligger långt fram att man ska få tid tillsammans liksom, och man får ledigt från jobb. Men Bibeln ligger långt före det i de här liksom, faktiskt Mose instruktioner hur det är tänkt att vara. Och även mannen, faktiskt en nygift man, ska vara ledig 1 år att kunna få vara tillsammans med sin hustru och få tid tillsammans. Så att Bibeln värdesätter verkligen familjer, barn och liksom det och vill ge utrymme för det. Och idag i kyrkåret så har det handlat om friheten i Kristus. Och det är faktiskt, man kan tycka, vadå, Mose lag, vad är det, en massa lagar? Det finns faktiskt en frihet. Tänk att få en tjej född så är det 80 dagar som mamman ska få vara tillsammans för att få liksom, ja, de får tid. Och då är det inget annat liksom som man behöver greja med utan sen är det till templet och man blir liksom, kommer igång som vanligt igen. Men det är liksom den tiden. Så att Bibelns instruktioner är ingenting som egentligen tynger ner, så det finns en frihet i vad Bibeln lär. Och den salmen som finns föreslagen kring kyrkogården är alltid en text från Nya Testamentet, en från evangelierna och sen är det en från breven, från Gamla Testamentet också, en saltarsalm. Och den här söndagen är det från salm 145. Och där står det i salm 145, vers 13. Ditt kungarike är ett evigt rike, ett rike för alla tider. Och ditt herradöme består från generation till generation. Det här med Gud och med tron, det är någonting som faktiskt får finnas med från generation till generation. Det är någonting som människor har varit troende och haft en gudslängtan. Det har funnits där egentligen alla tider, för det finns nedlagt i människan. Att vi förstår att det är någonting mer. Det är inte bara att arbeta och slita och liksom jobba ett liv och sen dö. Utan det finns något mer. Vi är liksom mer än bara djuren. Och det är intressant att faktiskt, jag lyssnade på en del rabbiner som lärde, man kan faktiskt se vad är skillnad, både liksom djur och människor, både djur och människor äter. Så att där finns en likhet i hur vi är. Men vi människor, vi kan liksom ha musik och skapa det. Vi har interaktion, vi bygger samhällen. Alltså det finns saker som är liksom gudomligt i människan. Och det är intressant att man faktiskt kan se att vad är det som skiljer dig och mig från en hund eller våra husdjur, eller ett djur. Det är det som faktiskt Gud har lagt ner som är gudomligt i oss. Och det finns det här skaparkraften, att vilja få bygga nytt. Jag vet att det finns säkert du som håller på att bygga den här sommaren har många byggt altaner och man bygger utrymme. Man bygger och man vill tapetsera om. Det finns en skaparkraft i människan. Det finns nedlagt. Och det är det som är lika Gud. Så att det här skapandet, det är någonting som faktiskt är nedlagt av
Jesus i oss. Så vers 13 är det. Sen fortsätter det med vers 14. Herren upprätthåller, stöder alla som är på väg att falla. Och reser upp alla som är nedböjda, tyngda av bördor och är oroliga. Och jag tycker det är så fint att Herren upprätthåller. Herren är den som reser upp. Och i den här psalmen så är det en alfabetisk psalm där det finns de hebreiska bokstäverna finns med på varje vers. Och just för den här vers 14 så är det hebreiska bokstaven Samek som är en pelare. Och tänk att Herren upprätthåller, det som en pelare, en liksom kraftig balk, någonting som håller fast, som gör liksom ramar och håller stadga. Herren upprätthåller alla som är på väg att falla och reser upp alla som är nedböjda. Sen fortsätter vers 15. Allas ögon väntar efter dig och du ger dem mat i rätt tid. Och här är hebreiska bokstaven Ayin som är ett öga. Så här är det liksom öga han ser. Och så står det, du öppnar din hand och mättar alla behov hos allt levande. Och det är också som en bild på att Gud ser. Det är faktiskt pe, den bokstaven med ett, en öppen mun med en tunga i. Men Gud, liksom ett ansikte, Gud ser. Och han öppnar, du öppnar din hand och mättar alla behov hos allt levande. Ja, det finns så mycket spännande och gott i Bibeln. Och det är tänkt att faktiskt få ge någonting till oss. Att vi får ha läsa Guds ord och få ta det till oss. Det är praktiskt viset, praktisk kunskap som vi får ta till oss. Och vi ska ta en stund och få be tillsammans. Och du kanske har, du har säkert böneämnen på ditt hjärta. Och det har vi alla och vi tar det inför Gud. Och han, det står att han upprätthåller alla som är på väg att falla. Och reser upp alla som är nedböjda. Herre vill resa upp den som är krökt, den som känner att nedböjd. Så vill Gud faktiskt resa upp oss. Så tack Jesus att du vill röra vid oss den här kvällen, Herre. Tack att du sett hur den här dagen har varit, Herre. Du vet vad som ligger framför i den här veckan, Herre. Och vi får lägga den till dig, Herre Jesus. Tack att vi får lägga varje stund, varje tid, varenda dag till dig, Herre Jesus. Och vi vet att du har gått före, du finns där, Herre Jesus. Du ser dem som runt omkring här, som vi i församlingen och utanför, som vet, som har blivit nya föräldrar. Tack att du ska finnas med de här familjerna i den här tiden som är en stor förändring, Herre. Tack att du vill vara nära där, Herre. Och tack att du finns med på alla sätt, Herre Jesus. Och vi ber för familjer. Tack att du ska styrka och vara nära, Herre Jesus. Tack att du upprättar, du lyfter upp den som känner sig nedtyngd, Herre Jesus. Tack Jesus. Och vi får också be den bönen som du har lärt oss att få be. Och var gärna med dig här och be den. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder. Liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning. Utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Och till sist så vill jag skicka med också Herrens välsignelse. Och som Mogus och jag brukar säga, det är det absolut det bästa vi kan få ge. Så ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och han vill ge dig av sin frid.
I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Vad gott att du varit med den här lilla kvällsandakten. Och jag vill påminna på nytt att vi har Mogens som gärna samtalar med dig. Och han är utbildad att vara i andlig utveckling och att få liksom växa vidare. Och det är inte bara själavård när man har problem, utan faktiskt få växa vidare i tron. Så passa på och ta ett samtal med Mogens. Det är bara ringa eller mejla honom, så bestämmer han en tid. Och bor du här så går det bra att träffa. Så du går faktiskt ta via telefon också. Det är möjligt om du är på annan ort och så finns den möjligheten. Men det här är en höst som jag tror faktiskt att vi ska få växa vidare djupare i vår tro med Jesus. Och han vill verkligen få vara med dig. Han vill gå vid din sida. Så vad vi signar nu resten av den här kvällen och den här veckan som kommer. Och på onsdag så sänder Mogens och jag igen från Sundsterbyn. Då sänder vi tillsammans där. Så välkommen till dess. Och på tisdag är det ordet runt bordet också. Tack att du var med ikväll och Guds välsignelse.